Tjena, Fordun Drink Bloggers back again. Och idag ska Jocke göra en kantarelltoast. Ja, det är den säsongen, vet du. Man ska ha lite kantarelltoast. Och för kantareller behöver man då kantareller. Och jag har schalotten lök. Salt och olika peppar, svart och vit och vitpeppar, och sen har jag lite middle grader, mellan grader, och sen har jag en toast som vi ska ha sen. Och då börjar vi lätt som en plätt. Om ni ser något, jag ser vi. Ja, där är det. Då har man en sharp kniv, det är bra, och så delar man upp. Man delar den här kantarellen i små bitar. Ja, man gör hur man vill, fast jag gör så. Så delar man upp det. Det är inte så noga hur stort det är, de här bitarna ska vara. Man delar upp det bara. Sådär. Ja. Där är vi ju una personas. En kadrelos una personas. Yeah. Una personas. Och så har vi den här schalottenlöken som vi också delar, splittar upp. Ja. Det är så milt och gött. Den här schalottenlöken alltså. Milt och gött. Ja. Så det är inte så jävla noga det heller. Det är ju min toast. Det är annat, men jag är ju på det sättet. Som sagt, kantareller, det är ju skogens gutt. Och här är väl lite hjortron också, men det är också väldigt gott. Jag har två stycken sådana här. Jag delar upp den också. Två sådana här. Så delar man upp det. Inte så här det heller. Huvudsaken att det blir gott. Det är det som är special one. Ja. Yeah. Goody, en del av parmesan och sånt där, men man kanske kan ha lite citron på sig. Ja, det här får nog inte ut upp. Det är citron som är bra. Kan rädda många grejer. Så. Då har du delat upp det där. Och då ska vi ta en panna så vi ska göra lite varm. Den ska bli het. Ja, pannan ska vara rejält het. Känner mig handen lite ovanför, känns det het. Molto ebo, så har vi lite olivolja, det ska vi ha också. Olivolj! I vilken film säger man olivolj? Rätt svar, gudfaren. Olivolj! Det ska ni se. Får ni lite filmtips här i mat, bland maten också. Gudfaren. Olivolj! Vem var det du sa? Det var Marlon Brando. Old legendisk, legendarisk skådespelare, numera död, men fabulous actor. Nu ska vi se hur det känns här. Och varför gör jag så här? För att det är mycket vatten i de här. Jag lägger i den här. Nu lägger jag i det här. Det är mycket vatten i champagne i kantareller. För att då blir man av med vattnet lite.
Sådär. Sådär. Men vi slänger i, vi kan se vad som händer, vi slänger i lite oil. Sådär. Vi ser att det minskar lite, för att det är ju... Det är vatten i kantarellerna, så det är bara man skriver bort, tar bort lite vatten. Jag drar ner lite så det inte blir bränns. Det är inte vanligt det bränns. No good. Det ser du, det är bra. Det steks bra. Malum van Brando. Oj. Inte alla som har lite olivolja sett. Men vi får se om min kantarell toast blir. Så steka till lite så här. Det är lite bra. Det ryker bra. Ja, nu ser ni att jag har lagt i schalottenlökan här nu. Med lite smör. Här. Ja, nu är vi här. Och nu har jag lagt i salt. Lite peppar. Och vi tar lite black pepper as well. Not too much. Man vill inte jättestarkt. Och så ska vi sveta på det här. Man får röra runt lite grann. Det är lite lök och kantareller i. Men det är gott. Smelling good. Ha lite sång är alltid bra. Nu ska vi se. Jag kan ta en liten taste. Jag ska bara smaka av. Jag tar lite den minsta kantarellen. Hur smakar det? Är det någon smak ut? Är den huvudtaget? Den där. Den ska vi prova och se om det är någon smak överhuvudtaget. Pretty good. I say. Då har vi lite grädde i. Jag har mellangrädde kan man säga. Sådär. Jag ska ut och kommer det bli gott. Sådär. And a little bit more butter. Time to click smörtip. Så. Manus, du ser, smör är gott. Så nu ska du få
steka ena och jag ska hämta en stekpanna till. Ja, nu har jag hämtat en stekpanna till och den ska också värmas upp. Den ska vi ha toasten i. Och jag kör med den här typen av bröd. Se hur det blir. Jo, du ska smaka den här toasten. Då har det lite glick så du smakar. Mm. Gott. Byt lite salt till. Man får vara försiktig med salt så det inte blir för mycket. För det är ju som sagt very disgusting. För salt tycker jag. Och nu hettar vi upp den där och vi hämtar en klick smör till. En klick till. Då, titta, nu smälter det bra. Nu ser vi puttrar. Vi drar ner värmen där så här blir det toast. Kan man lugnt säga. Oj, oj. Ska vi se. Man vill ha lite färg på smöret först och sen lägger vi make new jolly good toast. Nu lägger vi. Vi fuskar lite. Cheating, cheating. Ja, yeah, cheating. Så lägger vi. Nu ska vi... Nu går det stå några minuter. Så man får in allt det härliga gosiga smöret i smörgåsen. Och vi ser, här ser det ut att bli bra. Ja, jag gjorde ett misstag så vi gör det en gång till. Det var inte så bra toast, men nu börjar vi om. Och vi ska inte lämna det nu, utan vi ska ha det sådär. Dra ner värmen lite. Vi vill inte ha brända toast. Nej, fy bra. Blöder ju. Man vill ha det lite frasig på något sätt. Det är det man vill ha. Nu ser det lite bättre ut. Much better, much better. Have a good look, have a good look, have a good look. Jag drar en liten glink smör till mellan där. Ja, man måste testa sig fram ibland för att det är viktigt. Och så tar vi, det var inte fint med den sidan. Så vi tar om det. Vi tar och grillar till lite till. Man kan ju grilla, man kan ju ta en i rostaren också. Men jag gör så här. Och när jag har fått en rent frasig. Då ska vi testa den. Bäst i test.
Ska vi se. Ja. Inte 100%, men det är, ni får föreställa er hur det är. Sådär. Two sandwich. Two sandwich. Åh, ska vi se den här kantarelltosen. Vi ska lägga på den nu. Så. Två härliga toastar. Pour moi, myself. Så tar man undan den där. Så där. Ska vi se vad sägs. Jag tror det blir rätt hyfsat i alla fall. Jag tittar på betonen. Jag ser en där kniv och gaffel. Nu är det många som undrar vad ska man peka till. Vi ska bara se vad det blir. Då, ladies and gentlemen, ska vi ta och prova den här toasten. Vi ställer den så där. Och då kan man tro att man är lite tjock, men ja, det är inte annat. Ska vi se hur den blir. Titta. Hur kan den här toasten bli? Och till det ska jag ha dricka en Hellas. Beer, åttak, återringen. Jag tror den kommer sitta very good till den här. Okej, nu ska jag se hur den här toasten blir. Man kan alltid förbättra så småningom, men nu ska vi se. Hur den här Jokes kantarell toast blir. Nu ska vi smaka. Mm. Det blir väldigt gott. Man ser. Och till det återkringes kallbira. Så det, nu ska ni prova att göra kantarelltoast. Ni kan göra på era sätt. Jag gör på mitt sätt. Och det blir kanon. Whatever man do. Ja. Så att. Det är bara att tacka alla som prenumererar. Och kolla vidare. Och njut av den här bra kantarelltoast. Video. Och det är vår. Tjena. Next video. Samma detalj. Tjena.